Vi ska ha lite underhållning här ikväll, har jag också tänkt mig. Lite rock and roll. Ni vet att förra plattan sålde ungefär 10 miljoner ex, och det är en rätt hyfsad siffra. Och nu är det dags igen, nu vill de erövra världen ännu en gång. Från nya plattan Crash, Boom Bang, Harleys and Indians med Roxette. I wanna meet the fat one. We can talk for hours. When my time has come, babe, I won't be running late. Riding high, riding us in the sky. Na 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 na. Riding high, riding us in the sky. Red skin, heaven. I wanna meet the chiefs, yeah. I wanna meet all skulls. I won't miss my friends, cause I know where they'll be. We're all part of the Indian family. Hey, it's alright, mama, I'm doing fine now, mama. I'm only in a certain state of mind. Hey! When I go to heaven, hog, hog, heaven, I'll have a drink with Elvis while Marlon's on his way. It's time to take a ride on that freeway in the sky. Åkesson. Det här gillar väl du, Gudrun, den här musiken? Ja, min son spelar i ett band. Ett litet husband kan man väl säga. Eller ett litet lokalt som han spelar i. Och det här är bland annat den musiken han spelar. Covers på Roxette-låtar alltså? Ja. Ja, nej, alltså de är ju inte proffs ännu. Nej. Han är 15 alltså. Han ska söka in till ett musikgymnasium och förhoppningsvis få spela mera. Men det är kul. Jag gillar den musiken också. Det som är ännu roligare, eller ännu, men det som också är roligt är att nu har det blivit populärt att spela 70-talslåtar. Alltså Ebba Grön.
spelar de här ungdomarna. De låtarna kan vi ju, Staten och Kapitalet och de här. Oh, det spelar de med väldig frenesi, de här ungdomarna. Och deras mamma sitter där och njuter. Ja, minsann. Det är ganska intressant. Ja, det är det. Att jag kommer tillbaka. Men det är så, jag har märkt det. Jag åker ju runt mycket och träffar mycket ungdomar i högstadiet och gymnasiet. Och 70-talets musik och mode och politiska idéer är på väg tillbaka. Jo, det är faktiskt väldigt kul. Jo, det här med om man säger soul och viss rock och modet, det visste jag. Men jag visste inte att till exempel det här med Ebba Grön-låtarna var tillbaka, det visste jag inte. Per Gessle har ju pratat här, eller lekt med tanken om att börsintroducera Roxette. Någon som skulle kunna tänka sig att köpa en aktie, skulle kunna tänka sig att köpa en Roxette-aktie? Ja, varför inte? De är ju redan så pass bra. Det går ju bra för dem och pengarna rullar, så why not? Absolut. Ja, absolut. Det är ju, vad säger Karin? Det nya hår, så att du kan ska vi ta in dem? Hobbyprojektet som på något sätt har blivit större än ABBA. Det handlar alltså om Roxette, Per Gessle och Marie Fredriksson. Välkomna in! Men ni kommer rakt in, vi ska snart få varmrätt, det blir fisk det. Kan vi få lite vin just till Per och Marie? Är det fortfarande lika kul med Roxette? Marie? Ja, givetvis. Det blir det faktiskt. Fast vi har ju hållit på i 8 år nu, det är rätt lång tid. Men det är jätteroligt. Inga trötthetssymptom någonstans. Ja, man blir mer svett nu för tiden. Vad tycker du, så gammal? Å andra sidan så syns det inte alls, tvärtom. Mm. Ja, tack. Ska vi pröva vinet så ni får testa. Här, du är lite rubbad av vin, vet jag. Ja, det vet jag att du vet. det är skoj. Jaha. Ni vet saker om varandra. Ja. Mm-hmm. Vad luktar det? Skål. Mm. Så trevligt. Jag tycker det här är en utmärkt middag. Så att få äta förrätt gåslever med Roxette i bakgrunden och dricka champagne med en kommunist och Alexander. Det kan inte vara det. Det är publikspusen. Då är jag med på min kodin. Programledaren kan jag be om en rättelse. Ja, du får en kort replik, Gudrun. Du sitter bredvid en socialist, inte en kommunist. En partiledare för ett modernt, demokratiskt, radikalt, socialistiskt parti. Tiderna förändras. Helt annat. Får jag säga något? Där ser du farligt det om jag talar politik på ett middagsbord. Det skulle jag aldrig ge mig in på. Det är mycket man inte får prata om. Man får inte prata om religion, man får inte prata om sex, man får inte prata om pengar. Jo, sex är kul. Får man det? Ja, gärna. Det tycker vi nog. Marie, är du lika förtjust i vin som Per? Ja, det är jag faktiskt. Men definitivt inte i närheten av hans kunnighet. Men jag lär mig lite då. Jag har otroligt svårt för att komma ihåg namn bara. Men man måste ju komma ihåg. Du behöver skilja på mellan rött och vitt. Tack. I Sverige kan du lära dig siffrorna. Ja, det är inte alls kul. Nej, det är inte roligt att läsa någon. Per, hur var det här vinet? Hur skulle du beskriva det? Jag är dålig att beskriva, men det var väldigt gott. Det räcker väl långt. Eller? Det är svårt att beskriva. Det har inte kommit så långt så att man kan förstå det. Jag tror det är väl lite som allting. Ju mer man fördjupar sig, ju svårare blir det någonstans. Mm. Så att det är väldigt roligt också. Du har en rejäl samling vinflaskor har vi fått veta den senaste tiden. Allt är ju relativt, men... Du har vinkällare? Ja, vinkällare. Ah. Men det här att du till och med måste reda ut det, att du går och att du går och pratar med vinpavorna. Ja, jag vet inte. Viner är inte viner. Är det som blomkrukor alltså? Eller jag menar krukväxter? Ja, tyvärr med. Det är inte som man går och pratar med sådär och klappar lite på... Ja, men det är väl inte så att vin är väl väldigt romantiskt tycker jag. Det är liksom det är en ritual mycket när man går in och jag står inte och snackar sådär om väder och vind precis. Men det är ändå lite skoj att gå in och se och skruva lite kanske. Kolla man ska väl vända dem. Mm. Vilka kamrater pratar du mest med? Ja, det är de röda eller de vita? Vi är mest de röda. Vilket område då? Gud, det är Bordeaux överhuvudtaget. Det är Bordeaux. Gamla aristokrater. Ja, kan vara.
Esoterna. Carl-Jan, ditt intresse för vin lär ha flammat upp på riktigt allvar 1970 i samband med en, som jag läste, en het kärleksaffär. Vad var det för kärleksaffär som gjorde att... det var ju inte så att jag var involverad i någon het kärleksaffär, utan det var så att... Nej, det var faktiskt så att det prasslade buskaget in till mig. Och det följande episod var att jag var nere i Sankt-Emilion och hälsade på en familj och hade stuckit ut på natten med den lilla Compton. Och vi hade åkt Vessla, eller vad det nu heter, sån där tvåhjulig... Vespa! Vessla! Ville Vessla! Och sen hade vi åkt ett grange, jag tog och raggat upp en liten brud där och så åkte vi till ett auberge. Och hur det var så blev jag lämnad ensam där med en flaska Sauternes. För det heter det där slottet. Och där blev vi liksom någon trädgårdsgunga ibland syrsornas oerhört ljudliga musik prasslade med dem. Och jag var ensam för en liten kärleksaffär med mitt vinflaska där. Och då blev det främst. Nej, men det var som vad jag upplever då faktiskt med vin och med musik, det är ungefär samma sak. Att ibland när man blir så där hängiven i en musikstycke eller i ett vin, så blir man lite fri från sin värld och man slungas ut i den yttre sfären. Du har talat om att det känns som att åka iväg som en raket. Ja. När man dricker vin. Ibland. Ibland. Och då i det där viktlösa ögonblicket då kan man fånga flydda impressioner och dofter av viner kan fånga flydda impressioner som slår ut så härliga minnesbilder. Hur går det med varmrätten när den är på en gång, Rickard? Låter härligt. Får jag säga att jag tänkte på det vi pratade om tidigare, att det här med varför det nu är inne på något sätt pratar vi om, med vett och etikett och att prata vin och så. Det är ju ändå så att det här är en njutning som är förbehållen ett fåtal. Jag känner mig liksom angeläget att säga att det här är i alla fall... Ja, varför då? För att det här är inte de flesta människors vardag. Nej, att fördjupa sig i viner, att fördjupa sig i de här lyriska samtalen om vinerna. Du är inne på politik här ändå, Gudrun. Nej, jag är inne på livet. Vardagen. De flesta människors vardag idag är ju faktiskt fjärran ifrån detta. Ja, det din vardag, Gudrun. Gudrun. Nej, ja, din vardag är väl. Gudrun. Ja, jag menar det. Men din vardag är, du var på kungamiddag här. Ja, det ingick i min representation som partiledare. Att välkomna den finska presidenten. Det tycker jag var väldigt trevligt, måste jag säga. Men min övriga vardag ser ju inte ut alls på det här sättet. Men framförallt så är det ju väldigt många människor i Sverige har ju en vardag som är miltals ifrån vad detta är. Och för diskussioner som är miltals ifrån vad när det gäller Men när det gäller diskussioner och samtalsämnen... Ska vi inte springa värdet av goda viner? För det tycker jag nog att det finns. Vid sådana här fina middagar, finns det några sådana här mardröms... situationer? Har du upplevt några mardrömssituationer, Greta? Nej, jag tycker inte att det finns några mardrömssituationer därför att det är precis som en annan middag. Man hamnar bredvid en trevlig, förhoppningsvis, bordskavaljer och sen så är det precis lättsamt och det beror på en själv helt enkelt. Det är klart det kan vara lite pinsamt att man kanske får någon som ska börja fråga om vad heter din far och var kommer ifrån och hur fint det är. Det är det värsta jag vet. Du gillar inte det alltså? Nej, det tycker jag är en rysare. Mm-hmm. Absolut. Vad vill du helst prata om? Livet tycker jag är underbart att prata om. Vad bra, då har vi samma intresse. Ja, absolut. Jag gillar också det. Jag gillar inte att prata om politik. Nej, men eftersom vi har så olika liv, du och jag, så skulle vi ju kunna ha stort utbyte av varandra. Vad vet du om att vi har olika liv? Ja, det utgår jag ifrån. Det är inte alls säkert. Vi har väldigt olika bakgrunder. Innan det hettar till här så kan vi väl smaka till lite på. Ja, jag tror det också. Ska vi smaka firren? Kan man säga så. Nej, men jag skulle ändå vilja gå... Låt berätta vad vi får till varmrätt. Ja, det har jag glömt. Men det är en... Vad var det? Piggvar, va? Med lite... Jag kommer inte riktigt ihåg, faktiskt. Piggvar, va? Men Carl-Jan, du vet vad det är. Känner du? Kan du... Jag tycker att det verkar som att det finns lite röda ingredienser i den här rätten. Ja. Rödbetor. Var har vi vår... Nej, men jag skulle vilja, till Gudrun ändå säga det, att
Det är väldigt vad ni vänder till Gudrun hela tiden. Ja, jag tycker det är mycket. Jag tycker det är lite spännande som idé. Därför jag tror att vi i Sverige väldigt mycket har svårt att hänge oss i njutning. Mm. Och för mig kan en mycket enkel sak innebära njutning. Men jag tycker man måste stimulera njutandet. Skål Per! Vardagens skål. Marie! Här får man inte ta det mycket. Skål! Det är ett bra sätt att avbryta en diskussion och skåla. Det kan användas på många olika sätt, detta med vett och etikett. Mm. Per, är det här, ja, Per och Maria, är det här sådana här mått som ni käkar ute på turnéerna? Ja, frukost, middag och lunch. Nej. Nej, det blir ju väldigt mycket restaurang, hotell, mat, vad man ska kalla det för. Alltså, det som är så underbart när man väl kommer hem och bara vara hemma och laga mat och komma ifrån hela den här utevärlden. Och komma hem till Claes till exempel. Det är väl underbart. Vem är Claes? Åkesson. Ja, så jag. Gudrun tillhör dig. Jag trodde att du menar någon annan. Nej. Förstår att du har så få väljare, Gudrun. Ja. Mm. Jo, för en på opinionssiffrorna drastiskt, eller hur? Ja, jag tror det. Ja, alltså jag får försöka rehabilitera mig under kvällen. Ja. Om man är på en riktig turné så blir det inte sånt här, utan då käkar man ju en liten sallad i logen typ. Mm. I och med att man spelar och jobbar på kvällen. Och, utan det blir mer när man är ute och... Det är stor hamburgare. Ja, det är mycket sånt junk. Mycket fast food och sånt kanske. Men när man är ute och gör tv och sånt här så är det ju mycket skivbolagsrepresentation och sånt. Då blir det mycket Michelin och sånt. Ja. Hur funkar det när man har barn då, Marie? Och när det gäller mat och gå ut på krogen och sådär? Jo, det funkar väldigt bra för att ja, det är bara jobbet mest jag är ute. Så man är väl hemma så är jag hemma med min familj, klart. Och lever ett rätt så normalt liv jag kan. Men det är klart, det är ju... Men du tar med man och barn? Ja, när vi åker långt iväg som till USA och så där, då följer de med. Men när vi jobbar i Europa, då är det inte så många timmar att flyga, så då åker jag själv. Men jag har en vett och etikettsfråga. Ja, en vett och etikettsfråga som kanske inte är så vanlig, men får man amma? Det är en fin middag. Alltså jag är... Vad tycker du? Vad tycker du? Skulle du inte ha tänkt dig? Nej, men då har jag mamma. Får man amma vid en fin middag? Men då har jag en rolig... Jag tycker inte det. Nej. Jag tycker inte att man överhuvudtaget ska ammas, sitta på restaurang. Vad säger Marie? Nej, det tycker inte jag heller. Jag tycker det är så privat. Jag vill vara i fred och jag vill ha lugn och ro. Jag vill inte ha massa folk som stirrar på en. Det är ju helst. Men om man går ut på restaurang... Ja, men det... Om man går ut på restaurang och har med sig en barn i barnvagn som står lite bakom bordet där, så kan det ju vara. Och sen så är det matdags. Ska man inte kunna göra det då, menar du? Kan man göra. Ja, man kan, men jag skulle nog se till att planera så att hon har ätit innan. Jag försöker få ihop det så att när vi väl går ut och om hon är med så... De gånger jag var ute när hon var så liten, då sov hon i vagnen mest. Så att då hade liksom hon ätit precis innan man gav sig ut. Ja, vi förstår alla varför. Det handlar om i livet överhuvudtaget. Det är ju planerat. Fast de är ju inte klockorna, de här små. Jo, men det är de. Det var fjärde timme. Nej. Det där är en gammal barn. Jag är inte så gammal. När barnen växer då, hörni. Jag menar, varför brukar det alltid finnas ett barnbord med? Varför? Ja, det är inte alltid det finns ett barnbord med, men det är ganska trevligt att ha med barnen. Förr så sköt man bara ungarna åt sidan och fick överhuvudtaget inte vara med. Men nu så sätter man dem kanske då på nocken om man har ett långbord till exempel tillsammans. Bara för att det är trevligare för barnen. Mm. Man tar hänsyn till barnen idag. Det gjorde man inte tidigare. Apropå skjuta åt sidan. Vi skjuter in dem här. Fred och Emil. Får en applåd till er. Ja, det ser smart ut. Har ni kul, killar? Jättebra. Tack för placeringen. Ja, det är bra. Tack för maten, hur tycker ni den smakar? Pulver och så, okej. Ja. Varför, när tycker ni att man så att säga ska slippa att sitta vid ett barnbord? Vad sa du? 12 år. 12 år. Hur gamla är ni då? 12 och halvt.
Har ni några knep annars för hur man så att säga slipper det här barnbordet? Om brorsan eller någon annan lägger av en mök. Lägger av en mök? Ja. Vi ska gå in på det här med mök lite senare i programmet. Faktiskt. Jag smakar lite. Jag smakar lite på skärmen. Nej. Va? Nej, det är vårt bord här. Okej. Ni vill sitta kvar där alltså. Ni vill egentligen inte. Ni tycker det är skönt här då? Nej. Det är väldigt tysta tycker jag. Brukar inte vara li, alltså brukar inte ni? Jo. Varför är det så tysta ikväll då? Barnbord. Man ska vara tyst. Ja, men det stämmer väl det här. Barnen ska väl hålla sig tysta och det ska nej, inte vara. Nej, absolut inte. Nej. Men det är klart, de får inte vara för bråkiga, då blir det jobbigt. Då får de gå in i ett annat rum. Ja. Jo, Alexander, du har inga barn. Vet inte det, jag har 4 stycken. Min man har. Men de här barnen är ju, håller på att säga, nästan inte barn längre. De är ju så pass, ni verkar ju så pass stora, så ni skulle väl kunna sitta vid. Men vid barnbordet ska de sitta och de kan åka och rulla ut. De gillar inte att sitta där. Jo, de tycker det är jättekul. Jag tycker de kan vara med. Ja. Men jag kom på en sak angående amning. Oj då. Ja, du är ju småbarnspappa. Jag har suttit och tänkt på den här. Ja, precis. Och det finns en tjej som heter Nancy Mitford som har studerat lite grann kring Ludvig den 14. Och hon har då kunnat konstatera att han var en verkligen njutningsman. Han älskade lika mycket som han regerade som han åt. Ungefär samma intervaller. Och, det verkar vara en bra kombination. Ja, gör du det? Ja. Mm. Och just det, det gör. Jag tror att det var ett antal timmar sen tyvärr, jag kommer inte ihåg hur du var där. Men i alla fall så var det en gång, det finns flera såna här beskrivningar från Versailles hov. När man då tar in en kossa i matsalen och mjölkar av den här så det blir divarm mjölk som serveras till barnen. Och sådär. Ja, det var mycket frodigare. Ja, det är mycket härligare. Det var inte så stelt. Utan man kunde tillåta sig en charm kring måltiden. Vi vill ha en ko här helt enkelt. Ja, det var ganska trevligt. Ja, ni ska inte få någon kossa nästa gång. Det kommer ingen ko, men det kommer något helt annat. För vi pratar ju lite om dilemman som kan uppstå vid så här finare middagar. Och nu tycker jag att ni ska titta noga och tänka efter och fundera på vem det är som gör rätt och vem det är som gör fel när vi tittar på den här scenen som kommer nu. Varsågoda. Som har gått på Sorbonne, så gott som hela släkten och... Ursäkta, smakar det bra? Jättegott, tack. Tack, tack. Nej, jag tycker det var alldeles för salt. Kan ni gärna hälsa kocken också? Ja, lite salt var det. Ja, sen har jag pluggat då, läst i Schweiz, ja. Handelsetik. Jaha, sådär. Och Chase Manhattan Bank, där har jag jobbat som traffic, ja, kan man säga. Ja. Jag har lite referenser där. Ja, det vill jag gärna se. Tack. Men det där var väl en riktig jävla bra skit, va? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja. Och vi släpper alltså en rökare där. Vad skulle du göra i den situationen, Marie? Jag kan svara på det. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Man får väl sjunga en sång eller något. Ja. Ännu doftar kärlek. Vad säger Per? Den här killen påtalade inträffade och sa det var en riktig jävla bråkare. Skulle du ha gjort samma sak? Nej, det tror jag inte. Nej, jag vet, jag är mållös. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Ska vi kolla hur de löste problemet de här tycker då? Då gör vi det. Men det där var väl en riktig jävla brakskit, va? Det må jag säga. Lärde ni det på Manhattan? Vänta till mitt hjärse. Ja, säger de det, va? Ja. Det lärde jag mig i Bryssel. Jaha. Den här är inte dum heller. Här. Men vad säger du här, va? Oj, det här blir allt det här. Det här är en sundsvallare. Ja. Vänta, jag kommer igång här. Den här? Ja, det. Och så den här.
Det är fantastiskt. Sen har vi den här. Kan vi få in varmrätten då kanske? Ja. Jag tycker det är ganska roligt, måste jag säga. Ja. Jag tycker att de fann varandra. De har samma intresse. De blev ett par så småningom. De blev ett par, de kommer bli dökära. Ja. Jag kan tänka sig att de fortsätter sin samvaro kanske på andra lokaler, mindre publika. Exakt, det tror jag också. Det är väl ett tips kanske? Ja, det är ett tips. Alexandra, har du gjort bort det ordentligt någon gång vid högtidligt tillfälle? Ja, det var kanske inte så högtidligt, men däremot så var jag hemma hos en flicka på middag som jag inte kände så väl. Det är så generad, så jag började hosta. Och då visade det sig att vi gick ut i köket tillsammans och så kommenterade jag att hon hade en omfångsrik blus här. Och jag tänkte att hon är absolut i grossess. Mm. Förlåt, jag satt i halsen. Kan du inte prata om det? Jo, vi kan. Jag har gjort bort mig i alla fall en gång riktigt ordentligt, och det var på ett väldigt fin restaurang i Paris, Brasserie Flott tror jag det hette. Man beställde in någonting som jag inte visste vad det var, och det var en väldig massa ostron på två stora fat. Jag tog ett ostron på restaurangen som var fullsmockad och väldigt dyr, och ja, jag spydde direkt faktiskt, Karl. Nej, jag fick springa ut så här mot toaletten. Och det var efter ett ostron. Finns det någon hopp, tror du? Kommer jag någonsin kunna äta ostron? Nej, det tror jag inte. Nej. Nej, men... Det är kört. Jag tror inte det är någon katastrof. Ja, men alla säger att det är så gott. Jag har inte förstått något. Det är väldigt gott. Det är väldigt, alltså jag tror att jag skulle göra samma sak som du nästan. Det är den här konsistensen, att det är så slämmigt och så halkar omkring och sen plötsligt så halkar det ner. Nu är jag tillbaka. För det första, ostron är underbart. Jag tycker det är, om man nu älskar havet som jag gör. Om man älskar att simma, att dyka, att överhuvudtaget syssla med vattensport. Det gör väl du också? Ja, han är grym på vattenskidor. Ja, då tycker man om ostron. Nej, men därför att det är som en klunk havsvatten, men med lite extra smak och koncentrerade njutningar. Som gör att man får fantastiska drömmar helt enkelt. Jag älskar ostron, verkligen. Som ni alla såg tidigare så hade jag lite problem med gåsleven. Och vi ska titta på en annan kille som har ett stora problem. Det är Mr. Bean som har fått in någonting till bordet som han inte riktigt vet om han tycker om. Nej, det gör han inte. Varsågoda. Ja, det var Mr. Bean alltså som hade problem. Är det någonting, Per, som du definitivt inte kan äta? Ja, det är, jag är svårt för inälvor. I och för sig så tycker jag gåslever, paté kan vara väldigt gott. Men just färsk, jag vet inte vad ni åt för gåslever innan, men färsk gåslever tycker jag inte speciellt mycket om. Inälvsmat överhuvudtaget är svårt för. Ja, det är svårt med konsistensen. Mm. Sen har man blivit skadad också av all den här kokta fisken man fick i skolbespisningen förstås. Mm. När man var... Så du är inte så mycket för fisk heller? Jo då, men det är torsk och sånt. Torsk som vi säger. Ja. Torsk, det är faktiskt en delikatess. Ja, det sägs ju så. Mm. Marie serverar här dessertdricket. Dessertdricket? Kanske dessertvin? Ja, jag menar det. Dricka, va? Det är ingen tomacka eller sockerdricka. Vi har en väldig massa glas. Sådär. Jag vet inte riktigt vad det är alla. Gudrun, ja. Du som har bott i kollektiv väldigt länge. Jag bor. Ja. Vad lagar man för mat? Det är mycket husmanskost. Vi har två rätter varje dag. Den ena är för allätare och den andra är för vegetarisk. Vi är vegetariska ätare. Men det är väldigt mycket husmanskost. När det är grönsaksrätter och fiskrätter så är det samma för bägge. Men det är kalops, det är köttfärssås med spaghetti, det är köttbullar, det är fisk i olika former. Etikettsregler då? En dag för soppa. Vad finns det för följer ni några som helst etikettsregler? Alltså, vår matsal som inrymmer då, alltså det här ska 20 vuxna och 20 barn äta. Det är självservering. Det är som en restaurang där man har bricklunch kan man säga, eller bricksystem. Alltså man går och tar sig, vi dukar upp som en buffé. Och sen går man och tar sig, går och sätter sig. Så har vi ganska fasta platser sådär.
Nu har vi haft problem ett tag för att vi har mycket små barn ute i det här kollektivet. Så att det blir ett himla liv, kan man säga. Så nu har vi separerat lite på tiderna. Så att en halvtimme innan så äter familjerna med väldigt små barn. Och en halvtimme efter kommer vi som har stora barn. För att det inte ska vara så mycket liv och rörelse omkring det hela. Men det är ett alldeles utmärkt sätt att hantera det här med mat och vardag. Framförallt om man är yrkesarbetande och framförallt om man är ensamstående mamma som jag är. Så innebär det ju att alltså jag lagar mat till alla två gånger under en 5 veckors period. I övrigt så behöver jag inte fundera på det här. Utan klockan 6 är maten där. För mig om jag är hemma, men för mina barn framförallt. Vad säger Grete när det gäller vett och etikett som vi har försökt följa här under kvällen? Tycker du att etikettsreglerna är jämlika om man tittar på man och kvinna? Ja, det har ingenting med könet att göra, etiketten, utan jag kan väl säga det att etiketten överhuvudtaget, när man går ut och sätter den på restaurang och tittar lite grann på hur människor äter, så är det ju en enorm skillnad. Folk kan inte äta, helt enkelt, ordentligt. De vet inte hur man håller i kniv och gaffel, de vet inte hur man stoppar in maten i munnen, de vet inte hur man tuggar maten, den ramlar ur munnen, de pratar och... Så att det finns hemskt mycket som de skulle vara lära sig. Vad går du på restaurang? Ja, du kan titta vad som helst. Gå på en grillbar, titta hur de äter, titta hur de hänger på bordet, titta hur de äter, de sitter så här och så här, som ska grisar. Ska vi smaka lite på den här? Ja, så jag har ett underbart exempel. Ja, det är måste jag säga. Men alltså det här med snabbmat, det tycker jag är så. Alltså där tycker jag gränsen går. Va? Att springa in och köpa någonting och så skinn så här och så springa ut, det gillar inte jag. Apropå bordskick skulle jag bara säga att det finns en, jag ska inte namnge honom, en av vice partiledarna som har ett fantastiskt bordskick, det vill säga jag menar förstås motsatsen. Mm. Det du visade nu, det var en dröm jämfört med hur han beter sig till bords. Alltså. Och det har jag sett på restaurang och det är inte särskilt kul. Hur kan du visa? Nej men jag tror jag trillar av scenen då. Alltså. Ja, han var kraftigt berusad. Alltså. Nej, tvärtom. Han var spiknykter. Klassisk balans. Nej, men kan inte sitta, kan inte äta, har inte alls bordskick. Sitter med stolen kanske 1,5 meter från bordet och sen givetvis armbågarna upp och sen munnen kanske 3 centimeter från tallriken och så bara hivar i sig så, slafsar i sig. Mm. Det var skoj. Det ser ganska oestetiskt ut, man är estet, jag är estet. Jo, men alltså man får ju inte, man får ju inte överdriva det här tycker jag med vett och etikett och så, det får inte bli som något fängelse för människor. Alltså, din beskrivning av hur människor i allmänhet uppför sig tycker jag är rätt upprörande, måste jag säga. Det är väl många människor som går ut och äter, om du har nu sett människor på restaurang, som minst han kan uppföra sig. Klart det finns. Det låter som du låter som du har något drägg liksom, som går ut på restaurang och tar inte personen. Nej, det gör jag inte. Överdriver lite bara. Det är bara överdriv, för det är ganska kul att göra det inför massmedia för att de lite ska förstå vad det är frågan om. Etikett är väl underbart precis, i sig, men regler, det vet jag att vi har gemensamt, för det pratade vi om nyss här, att det tycker vi inte om, så det är inte alls så. Jag tror att du tog det lite starkare. Men däremot så bör man väl vara aptitlig åtminstone. Jag bara lyssnar på vad du sa. Ja. Om man är aptitlig till bords i alla fall, det är det. Men Per, du som är pedant gillar väl vett och etikett? Förlåt, jag har inte. Du som är pedant gillar väl vett och etikett lite grann? Ja, det tycker jag. Det beror ju på vad det gäller. Jag menar, man kan ju, när jag sitter och äter frukost så sitter man ju med tidningen och allt sånt där. Men det är ju ganska improviserat. Ja. Men det är givetvis när man har en större middag så är det klart att man försöker hålla lite ordning och reda på glasen och besticken som inte jag lyckades med här, säger jag direkt. Ja, nu är det dags att tacka för maten. Man kan inte sitta här hela kvällen. Snart är det upp. Och jag har faktiskt 2 tacktal. Jaha. Och det ena tänkte jag liksom är mer lutherianskt och skulle då utgå ifrån vildanden, om ni kommer nu ihåg hur det var när brukspatronerna bröt upp. Och så säger en av dem: åh, det här var ett digert arbete. Och jag tror att många av oss upplever måltiden som ett arbete. Jag skulle istället vilja ta en annan tack. Tack gode Gud för maten. Den ger oss kraft och mod och lusta. Underbart. Ja, underbart. Gear, gear. Tack snälla. Grete, Gudrun, Alexandra, Per och Marie. Hoppas att det har varit till belåtenhet.